För just i ljudet var det i början var det en jävla kille som var. Det var många som hade kommentarer på det. Som var upplevd och rörelse som tyckte det var konstigt att det inte kunde fram rätt i ljud. Men det var ganska konstigt. Men sen har vi börjat redigera ditt program och det har varit mycket utbildning kan man kalla det för. Det är meningen.